Jag ska hjälpa er att förstå tempoväxlingar. Jag kommer att springa så filmaren får vara med. Tempoväxlingar och övergångar, det är som sit-ups. Får ni kolla här? Nu springer jag. Så stannar jag upp. Jag springer. Och jag stannar. När ni gör det 100 gånger så kommer ni märka att det måste aktivera allting. Likadant om ni springer fort. Springer saktare. Springer fort. Springer saktare. Springer fort. Och ni ser ju på min överkropp att jag går runt på om jag går fort. Eller långsamt stannar eller gör så ändras jag. Och det är det viktigaste när ni rider tempoväxlingar och övergångar. Ni tillåter det här att ske så att ni inte håller hästen det som kallas stadig i formen. För jag kan göra samma sak och vara stadig i formen. Eller försöka. Ni ser hur jag låser mina armar för att vara stadig i formen. Och det är det som händer med hästar också när ni tvingar en häst att vara stadig i formen. Missförstår man rätt, stadig i formen är bra men inte om man måste låsa fast. Så övergångar är till för att inte vara stadig i formen. Det är som sit-ups. Eller vad heter de här? Push-ups. Eller jag vet inte vad det heter. Men ni vet vad jag menar. Styrketräning.